Hej och varmt välkomna till veckans vlogg. Det är jag som Matte, jag är homosexuell, alltså blir det Matte som är så för fjälla kanal. Som ni ser så befinner jag mig i köket och för en gångs skull, och inte sitta och prata om tråkiga grejer. Det ska vi inte göra nu när det är midsommar. Då ska vi ut och ha kul och vi ska fira midsommar. Och jag tänkte idag bjuda lite på lite midsommar, vad jag gör nu under midsommar. Och nu är det söndag och jag hoppas att ni har haft en riktigt trevlig midsommar och att ni hade en trevlig midsommar med nära och kära och håll avstånd framförallt. Men det vi ska börja med nu, det är att göra lite midsommarbakelse, eller som man skulle säga, som är väldigt nyttig av sig faktiskt. Och till det så behöver vi då 4 ägg. Vi behöver en produkt från Herbalife som heter havreäppelfiber. Vi behöver en vanlig deciliter vanlig mjölk. Och vi behöver F1 med smak av choklad från Herbalife. Till fyllning så behöver vi crème fraîche. Och vi behöver proteindrinksmix, alltså PDM som vi säger i Herbalife. Och det här är en fin sommar, alltså man kan bjuda här under sommar liksom, som är väldigt god och nyttig. Så att den tänkte jag att vi ska gå igen, börja med nu. Så att vi börjar väl då. Då var det inte ens öppna med. Dåligt förberett av mig, va? Vi ska se. Vi skulle ha i... Ja. 67 skopor sån här då. Det var ju bra. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Kör vi upp detta igen då?
Och sådär, och nu... Åh, oh, vad gott det luktar, ska ni veta. Den är klar i ugnen, så att jag ska ta ut den nu. Ta fram ett par grytlappar. Ta ut den. Så, och nu ska jag lägga den på en annan sån här, ja, och vända den på. En bakplåtspapper. Kör vi lite sådär. Så. Tar vi och lägger den här på här då. Ska man bli av med den, får man kanske få lite vatten va? Nej. Och då tar jag vad man har, vad gör man väl då? Eller hur? Vi får vara lite lova, vi får ta lite vatten och bara hälla lite på oss, och så får vi lika... Här är ingen pensel, och då får man ta vad man har med. Bara hälla lite vatten på oss. Okej, det är väl i... Där, okej. En vattenhylla som helst här. Där. Du är knappt mig där. Sådär nu va? Nu ser man bättre. Sådär. Nu ska vi på med den här röran här. Röra fram den lite ännu mer här då.
Så där. Nu lägger vi ut den här. Men fast skulle den låta. Ja, nu skulle jag egentligen låta den kalla lite där, men vi får köra på här. Men den kallar bara på den här eller kall delen också så eller. Men spännande när man gör en sak första gången faktiskt. Det är det. Ska jag egentligen ha skärt upp jordgubbar? Ja, det här är alltså Vengan som staten först hade som alkoholistanstalt, men någon gång på 1970-talet så tog LP över detta och tog hand om folk som behövde vård i sitt missbruk och hade detta fram till ända fram till 1997. Och här har en av då som bodde här var en av min pappa som bodde här alltså. När han låg inne och fick vård, som ni tidigare hört talas om, en tidigare vlogg. Och visst är det fint här. Även slottet där uppe ägde de där, men vi ska ta en mer titt när vi tittar på det när vi kommer upp. Ja, här fortsätter det. Vi gör det allt. Här har vi slottet, lite mer närmare bild på slottet, ja. Ja, men precis. Då har rulltårtan klar och den har fått stå en stund och bli kall. Och ni måste ju självklart få se resultatet. Som jag sa så är det första gången jag gjorde den här. Men jag är nöjd för att det var första gången jag gjorde den. Med de här nya Herbalife-produkterna som jag använt. Jag var skeptisk från början men jag är nöjd faktiskt ändå. Den blev lite platt. Men gör man inga fel så kan man inte lära sig på sina misstag. Så vi ska självklart få se den. Se, här är den. Där är den. Den som jag sa, den blir lite platt. Men man ser jordgubbarna. Ja, man, och så ser man den här fyllningen som jag gjorde med crème fraîche och proteinringsmix, ja. PDM alltså. Jag är väldigt nöjd och god var den.
Så att, ja, nästa gång ska jag nog ta någon mer sommarsmak nu i sommar. Det kanske blir en smak av jordgubb eller hallon eller någonting. Men, god var den. Så att, ja, så är den i alla fall. Det var det i alla fall. Och nu vill jag tacka för den här veckan. Och jag hoppas alla haft en bra och kanonfin midsommar. För det har jag haft. Det är vad jag har gjort under midsommar. Jag har bakat det här, njutit av midsommar. Och varit ute och kollat lite på slott som ni har precis fått se lite. Så att nu vill jag bara tacka för den här veckan. Och tacka för att ni väljer att titta på mig och lyssna på mig och vecka efter vecka. Och ni som inte redan följer mig, ni kan klicka här ner på prenumerera. Så får ni, och så klicka på hela glaset eller så där nere, så får ni en ringklockan. Då får ni ett pling så fort jag lägger upp någonting på min YouTube. Och så får ni jättegärna gilla om ni gillar det här. Så ses vi igen en vlogg nästa vecka. Och jag har ännu inte bestämt mig på vad det ska vara. Så har ni tips får ni jättegärna lämna några tips på vad ni vill se att jag ska göra nästa vecka. Så hörs vi igen nästa vecka här på samma kanal, samma ställe, samma dag, nästa söndag. Så puss och kram och hoppas att ni har en trevlig midsommar. Och puss och kram och glöm inte av att största av allt är kärleken. Så puss och kram.